Du extra nytt om samerna. Övertyg, fatta ett text om samerna. Samerna som var i kallad Sápmi och består av Norge, Sverige och Finland. Vissa samer följer efter sina renar och det kallas nomad. Samerna har en speciell folkdräkt som de har vid högtider. Samernas flagga har färgerna röd, grön, blå och gul. Som nationaldag firas den 6 februari och har firats sedan 1992. Hej, nu ska ni få veta mer om samernas flagga. Samernas flagga har färgerna röd, grön, blå och gul. Och i den här cirkeln som är i flaggan som har färgerna röd och blå. Och det symboliserar. Röd symboliserar solen och blå månen. Och i de andra färgerna i flaggan symboliserar grönt, växter och natur. Blått symboliserar vatten som är ett livselixir. Rött symboliserar elden, värme och kärlek. Gult symboliserar solen. Den här texten har jag hittat på Wikipedia. Och nu Joik med Siri. Tack för att ni tittade på mitt program. Extra nytt om samerna. Tackar. Nu är extra nytt om samerna slut.